När man hämtar data från olika system så kan det ibland bli problem när man ska matcha två kolumner med varandra för att de inte har exakt samma format. I det här exemplet har jag en kolumn med personnummer där de fyra sista siffrorna separeras med ett bindestreck. Och jag vill då matcha dem mot en annan kolumn där det inte finns något bindestreck. Och det här problemet behöver naturligtvis inte bara vara för personnummer, det kan lika gärna vara produktnummer eller någon annan typ av nyckelkolumn där man behöver rensa sin data. Och just i det här problemet, för att kunna matcha mina två kolumner med varandra, så måste jag alltså rensa bort just bindestrecket. Och det här kan göras på flera olika sätt. Vissa är snabba och kanske lite enkla, medan andra är mer dynamiska och kan anpassas till nya data som matas in. Och i den här filmen ska jag visa fyra olika sätt. Jag börjar med en enkel sök ersätt och sen visar jag två exempel där jag jobbar med olika former av textfunktioner för att lösa samma problem. Och avslutningsvis ska jag visa snabbfyllning. Snabbfyllning är en ny funktion som är oerhört kraftfull, som använder artificiell intelligens för att känna igen mönster i data. Känner du inte igen snabbfyllning, eller flashfill som den heter på engelska, så får du göra dig beredd på lite Excel-magi. Så det här är en film som visar hur du kan jobba mer effektivt med funktioner i Excel. Välkommen! Den första metoden som jag själv använder ganska ofta i sådana här sammanhang är att göra en enkel sök och ersätt. Den har ju vissa nackdelar, men den är snabb och enkel också. Den fungerar ju bara som så att jag tar och markerar kolumnen med mina personnummer här. Sen går jag till startfliken och väljer där sök och markera, och där finns en liten knapp som heter ersätt. Här skriver jag in ett bindestreck, det vill säga det tecken som jag vill ersätta med. Ibland kan det ju vara tecken som inte är precis ett bindestreck, då får man ju kopiera det från textsträngen och klistra in det här. Och sen säger jag ersätt med ingenting, och sen väljer jag ersätt alla. Och där var det klart, så klickar jag på okej och stäng bara sådär. Och där har jag fått min färdiga textsträng som jag då kan matcha med. Vi kan se här om jag till exempel skriver ett lika med tecken och ser matcha det här med första personnumret i min matcha-lista sådär, så att jag ser att det funkar. Yes, absolut. En nackdel med den här tekniken är ju då till exempel att om det här är en lista som växer som här nu när jag har lagt till flera personnummer, ja, då måste jag göra om min sök och ersätt igen, så det är inte direkt en dynamisk teknik på det sättet, men snabb och enkel. Ett alternativ till att få en sån här statisk lösning är att göra mer dynamisk, som innebär att vi använder funktioner som följer med om vi får in nya data och så vidare. Och det kan se lite snyggare ut i vissa sammanhang. Och här kan vi då använda oss av till exempel textfunktionerna vänster och höger. Och det funkar så här. Jag ställer mig i cellen till höger om mitt första personnummer och sen skriver jag in lika med. Och sen tänkte jag börja med funktionen vänster. Då skriver jag V. Där dyker funktionen vänster upp, så jag trycker på tab för att få in den där. Funktionen vänster, den bryter då ut ett visst antal tecken från vänster i en textsträng. I det här fallet då, om jag som text använder jag då min strängen som ligger i cell A2. Och sen ett semikolon, och det andra argumentet då, hur många tecken vill jag bryta ut. I det här fallet så vet vi då att om vi bryter ut allting fram till och med bindestrecket, så är det 8 tecken. Och sen stänger jag parentesen där. Här kan vi ju se om jag trycker enter nu, vad som händer. Ja, då ser vi att vi har brytit ut alla tecken fram till och med bindestrecket. Men jag vill ju fortsätta där, så jag dubbelklickar i min funktion igen. Och sen vill jag sammanfoga det här med att bryta ut text från höger. Och där är ett smart teknik i Excel som man kan använda sig av. Det är ett och-tecken. Om jag skriver in ett och-tecken så här, så betyder det att jag tar den där textsträngen jag har nu och sammanfogar det med den textsträng som jag nu ska skapa. Och den skapar ju med funktionen höger. Så jag skriver in funktionen höger sådär. Trycker tab där. Och den fungerar på samma sätt som vänster, fast åt andra hållet. I det här fallet då så är det samma text, det vill säga texten i A2 som jag vill bryta ut, men från höger, och det är då 4 tecken från höger. Och sen stänger jag parentesen där. Och nu kan vi se hur det där blir. Och det ser ut att fungera, men det finns ett litet problem med det här. Vi kan se här, om jag nu vill matcha den här textsträngen jag har skapat med siffrorna som ligger i kolumn F, då skriver jag bara så här, lika med den cellen och lika med cellen till höger. Och då kommer det säga att jag får falskt. Det vill säga att det här är inte samma textsträng, fast det är samma siffror i båda. Vad är det som är problemet? Ja, det är helt enkelt så att textfunktioner skapar en textsträng som är text.
medan vi försöker matcha det med tal. Tal och text är lite olika väsen, om man säger som så. Excel förstår inte att det är samma sak. Som ett exempel på skillnaden mellan text och tal kan vi ju ta det här. Om vi har talen 122 och 22 och vill sortera dem i stigande ordning, är det fråga om text så kommer 122 komma före 22 i sorteringsordningen. Det är ungefär som om vi skulle översätta det till bokstäverna, att ABB kommer ju före i bokstavsordningen BB. Medan om det skulle vara tal så kommer naturligtvis 22 före 122, för 22 är ett lägre tal. Och det där är sådana här saker som kan då krångla till det om vi ska matcha två stycken text eller strängar, det ena tal och det andra text med varandra. Det måste vara samma format. Och för att lösa det i det här fallet då så får vi göra ett litet trix. Vi får helt enkelt ta och sätta allting vi har gjort här inom parentes och multiplicera det med 1. För att om vi har siffror som Excel tolkar som text och sen tvingar vi in det i en formel eller multiplicerar det med någonting, då kommer Excel konvertera det till ett tal, och multiplicerar vi med 1 så blir det ju samma värden, då förändras det ju inte. Och här kan det då, sen när jag gör det så ja, då matchar de, då blir de likadana. Och när vi gjort det här på en cell så kan vi naturligtvis kopiera det ner och till nästa. Och en fördel med en sån här dynamisk lösning är som sagt att om vi då lägger till fler personnummer här, ja då kan vi bara fortsätta att kopiera det neråt och fortsätta bryta ut utan problem. Att använda textfunktionerna vänster och höger är smart om det är lite komplicerade saker man ska bryta ut. Man ska ta lite från en del, lite grann från en annan del. Här kan jag nämna funktionen X-text också. Jag visar inte den, men den fungerar som vänster och höger, men då kan man bryta ut någonting som finns mitt i en textsträng. I det här fallet är det en relativt enkel utbrytning vi ska göra. Vi ska bara plocka bort bindestrecket i mitten av den här textsträngen. Och en alternativ funktion att använda då, det är textfunktionen byt ut. Och den fungerar så här. Jag ställer mig här till höger igen och sen skriver jag lika med byt. Där dyker byt ut upp. Vad den gör, det är helt enkelt att den utgår från en textsträng, i det här fallet då den texten som finns i A2, det första argumentet, semikolon. Den gamla texten, den vi vill plocka bort, ja det är ju bindestrecket då, jag skriver in det inom citationstecken då, sådär. Och sen semikolon, och vad ska den gamla texten ersättas med? Ja, då gör jag helt enkelt bara två semikolon. Då kommer den ersättas med ingenting. Här kan vi också hantera flera förekomster, hur många gånger i textsträngen och så vidare. Men vi skippar det behövs inte. Vi stänger bara parentesen och sen trycker vi enter. Och då ser vi att vi har brutit ut det. Och på samma sätt som med vänster-höger-funktionen så blir ju resultatet av den här funktionen en textsträng som då ni ser det matchar inte med första personnumret i våran matchalista. Så även här får vi då helt enkelt lägga till en gånger 1 för att den ska förstå att det är samma tal. Och även det här går ju naturligtvis att kopiera ner sådär, och man kan lägga till fler personnummer eftersom och så vidare. Alltså en helt dynamisk lösning. Sådär, då kommer vi till den sista tekniken, och den här har kommit ganska nyligt i Excel. Den heter snabbfyll eller flashfill på engelska och är nästan lite magisk i hur den fungerar. För här utnyttjar man faktiskt någon typ av artificiell intelligens i att identifiera mönster då. Och snabbfyll fungerar så här. Jag ställer mig till höger om cellen där jag vill bryta ut det här personnumret utan bindestreck. Och sen skriver jag resultatet som jag vill ha. Jag skriver in 1997 05 27 14 69. Trycker enter. Ni ser att det matchar. Och sen börjar jag skriva in det nästa tal jag vill ha. Jag skriver in 1. Och ni ser att direkt jag börjar skriva in nästa värde så känner Excel av mönstret och föreslår, är det så här du vill att det ska se ut? Och då kan jag bara trycka enter. Så ser ni att Excel direkt bryter ut utifrån det mönster som Excel känner igen. Flashfill är oerhört kraftfullt verktyg, och det här funkar ju på betydligt mer avancerade problem än det här enkla. Det här är ju också har delvis samma problem som det första exemplet, att den inte är dynamisk, men jag ska visa hur man kan hantera den då. Om vi lägger in fler personnummer här, då kan vi helt enkelt bara ta om för Excel att fortsätta
att snabbfylla. Och det kan vi göra så här. Jag tar och markerar hela kolumnen till höger. Och det här kan man också göra om det här inte funkar. Att man har skrivit in korrekt men den Excel hittar inte ett mönster. Man får inget förslag. Då kan man göra så här. Man markerar den här kolumnen. Sen går man ut i startfliken där och klickar på fyll. Och då ser ni att det finns ett kommando som heter snabbfyllning. Och här tvingar vi ju då Excel att okej, nu har jag brytit ut de här första delen utav min serie, fortsätt med samma mönster och sen klickar jag på snabbfyllning. Och då ser ni att den följer med. Snabbfyll är ett oerhört kraftfullt, nästan magiskt verktyg i Excel. Jag kommer göra fler filmer om det och när den filmen är klar så kommer den dyka upp här bredvid. Annars så rekommenderar jag några av mina andra filmer också om du vill ha mer smarta Excel-tips. Tack för att ni har tittat. Hej!